som köpt historien. Tror du nog frågar om du vill ha alternativ, om du vill ha ett drägligt liv efter förmåga. Tror du att herrarna är tannorna bara kommer att se på? Genom köp av historien kan man då göra som man vill, för herrarna kan inte fråga, herrarna kan blott beordra oss att tiga still. Tror du att herrarna i tandlådan bara kommer att se på? Tror du att herrarna i tandlådan bara låter tiden gå? Tror du att herrarna